plats för i veckan. Och hjärtligt välkomna till Konsthallen. Och vi är otroligt glada för responsen. Och jag måste berätta inför nästa år, 2013, vi kommer att ha en salong som kommer att tävla med Lili Vals. Lili Vals kommer att ha vår salong och vi kommer att genomföra en hel salong i alla våra lokaler. Så vi får gärna söka in till nästa års salong. Men jag vill lämna ordet till Magnus Ramström från Sollentuna kommun. Från Kultur och fritidsförvalt som kommer att berätta lite om salongen. Varsågod Magnus. Tack så mycket. Jag är som sagt ordförande i kultur- och fritidsnämnden här i Sollentuna. Högre. Högre? Ja. Okej. Okay. Jag är alltså ordförande i kultur- och fritidsnämnden här i Sollentuna. Och jag är glad att få idag representera kulturkommunen Sollentuna. Kultur är ju någonting som vi behöver mitt i ett samhälle som växer väldigt starkt. Ni vet, ni som är från Sollentuna och ni som är gäster idag, ni ska veta att Sollentuna växer med ungefär 1500 personer per år. Och vi bygger nya centrum, vi bygger nya bostäder, men utan kultur och det här som ger extra till livet så blir det fattigt. Så kulturen i Sollentuna bidrar till livskvalitet, till hälsa och till tillväxt. Och jag var på ett seminarium där man talade om den nya, alltså den industrin som växer fram idag. Det sker ju inom den kreativa näringen. Och jag vill tacka för att jag får vara med här idag. Och Ricardo Donoso som bidrar till den här kreativa och innovativa miljön som Sollentuna är. Och jag är jätteglad att se så otroligt många olika typer av konst här idag. Det är 49 konstnärer som har blivit utvalda av 427 sökande. Det är alltså rekord för den här utställningen i år. Och det är bara att gratulera Ricardo Donoso och hans vänner här uppe som har fixat det här. Det här området försöker vi utveckla. Ricardo Donoso är ett visst konsthall, befinner sig mitt i en väldigt kreativ miljö som ni vet och väldigt vacker. Det här är den vackraste platsen på jorden, var det någon som sa. Okay. Och vi har anställt en person som ska hålla ihop hela det här området med slottet, med parken, med MC Collection, med Esvis konsthall, med Kungliga Musikhögskolan som vi har här i slottet. Och vi ska göra någonting extra för barnfamiljer och jag är glad att Ricardo Donoso och Esvis konsthall har skapat ett litet utrymme här bakom där man kan ha barnaktiviteter så att vi börjar redan från unga år i den här kreativa miljön. Och så kommer vi bygga en lekplats här intill. Och vi kommer att bygga en fin altan här utanför så man kan sitta och se ner över Edsviken. Så det händer mycket och hjälp oss att marknadsföra Edsviken. Och än en gång tack för att jag fick komma och lycka till med den här utställningen Ricardo och dina medarbetare. Och härmed förklarar vi väl den här utställningen invigd, eller? Ja, passa på att göra reklam till Irio Edelmans utställning som är i huset mitt emot. Och sen vi har flera handverkare som ställer ut precis utanför på vänster sida. Det är ja, handverkare som är kopplade till Sollentuna kommun. Och vår ambition, det är som Magnus sa, det är att omvandla hela det här området till en av de mest attraktiva kulturområden i norra Storstockholm. Det finns många konstnärer som är med i Hötsalongen och jag skulle vilja er som är med att komma fram så att publiken kan fråga och ja, det är alltid många som är nyfikna om vad är det som man vill säga med alla människor som vi har i den här stora salongen. Det är hälften av publiken som kommer fram.
Men tacka ni på och passa på att berätta om era verk i publiken. Det är okej. Och hjärtligt välkomna till konsthallen. Om ni vill ha information om allt som kommer att ske nästa år, vi har en hemsida som är mycket enkel. Edsvik.com. Och där kan man anmäla sig med egen mailadress. Och ni får alltid 2 nyhetsbrev per månad. Med musikevenemang, performanceevenemang och allt som kommer att hända på gården till sommartiden. Ja, så att det är bara att anmäla sig. Och tackar ni kom och hoppas att ni njuter av den fina konsten.